Välkommen till vår Ullareds hall. Ja. Okej, vi har varit på Ullared. Idag. Det var väldigt nice. Okej, vi ska försöka inte vara så stela, men vi är inte bra på det här. Det är svårt. Chicky, chicky. Vi måste skaka oss. Varma kläderna. Vi var där hela dagen och vi har handlat massa grejer som vi tänkte visa. Okej. Okay. Men vi kan säga vad vi handlar för. Jag handlar för 1142 tror jag. Och jag handlade för 2165. Så båda spräckte sina budget. Ja, min budget var 2000. Min var 1000, för jag är lite fattigare. Okej. Jag kan börja. Jag köpte ett choklad. Eller köpte vi tillsammans. Hello. Någonting från Lindt. Som jag aldrig har smakat. Men med popcornsmak. Det var väldigt gott. Vi smakade popcorn på vägen hem. Det var köpte vi. Jag köpte en sån här. Det är typ en borste. En tangle teaser. Precis. Och vi testade den innan. Väldigt bra. Jag ser våra glansiga hår. Ja, den matchar mitt läppstift. Vad kan den här kosta? 40. Visst, jag glömde säga vad den här kostar, men skitsamma. Jag tror den här kostar 40. Ja, vi 30. Säger kanske priser på det vi kommer ihåg. Ja, typ 30. Något sånt. Jag köpte ett läppstift. Ett rött läppstift. Ja, det är rött. Det är det jag har på mig nu i alla fall. Där har vi det. Så vet vi det. Där har det vi kommer då från Kyvis. Alltså jag antar att det är typ Ullareds märke vi gör. Det kostade 10 kronor. Och är alltså väldigt rätt. Vad har jag köpt med idag? Jag köpte en sån här. Som jag hoppas kommer till användning. Det är typ ett styrkebandsrep. Man kan göra massa övningar. Man ser där hur man kan göra massa övningar. Så det kostade 40 kronor. Så det tänkte jag det var värt. Så det typ jag köpte ett läppglans från Elf. Som är i färgen Fairy. Kanske. Nu har jag börjat sälja 11 pullare, men 11 ska jag stänga igen. Så. Ja. Jag köpte en sån här BB Cream Eye Roll-On. Man ska ha den under ögonen. Från Garnier. Och det var en tjej som sa att de var jättebra pullare. Så jag antar det, så jag köpte den. 75 kronor. Jag köpte ett par ringen. Sådana vanliga ringar. Ganska små. Eller mitt emellan. Jag vet inte om jag gillar det, men... Det kanske ser ut som en pirat, man vet aldrig. De kostade 19,95. Gulliga var de. Man får se något finnas. Jag köpte ett par skruvhandskar. För 6 kronor tror jag. Han var bra. Så härligt. Sen köpte jag sina tottar. Eller tofsar. Tofsar, som man säger i resten av Sverige. För 9 kronor. Nej, jag har ingen aning. Men under 10. Under 10 kronor. Det blev till 7. Typ 10 stycken kanske. 12 stycken. Räknar hon. Jag köpte eye makeup remover. 2-in-1. Jag vet inte vad nummer 2 är. With extra lash care. Så det tar hand om ögonfransan också. Så det tyckte jag var riktigt bra. För jag hörde att det är bra att inte ha vanligt för ögonen. Så. Jag vet inte vad det kostar. En mascara. Ser man här. Ja, man ser den vanligare. Yeah. L'Oreal Voluminous. Voluminous. Ja, det är mycket volym och jag har haft den förra. Gånger 5. Gånger 5. Jag håller på med nu. Och det kostade kanske 70 kronor. 70. Ja. Tror jag. Yeah. Jag köpte, nu har vi så här. En sån här. Kopparna. Till min lägenhet tänkte jag. Köpte 4 såna här. En till så här. Och den andra ser ut så här. Så de matchar liksom. Köpte du 2 varje? Ja, 2 varje. Och de kostade 15 kronor styck tror jag. Bra pris. Bra pris. Yes. Sen köpte jag såna här. Och lite gummibandet. Jag ser ingenting. Det är sådana genomskinliga tunna gummibandet. Som man kan ha typ om man har flätor och man inte vill se. Och sådana köpte Ellen också så du behöver inte visa dina. Nej, de köpte jag också. Jag köpte dessutom, här är det chokladet jag köpte. Jag köpte cookies and cream, samma som Andrea hade in. Fast hon hade hoppat. Det var väldigt gott. Så köpte vi varsin sån här läppstift. Från Lumine. Men, ja det är det du har på dig. Nej. Ingen har så på det. Ja. Vi testade innan, det är jättefint. Jag ser lite så här. Jag kan visa om det. Vad heter färgen? Står det någonstans? Så här, om man ser det. Färgen heter... Nummer 19. Jag köpte en...
Garnier Moisture någonting Nourish. Det är dagkräm. Dagkräm för torr hy. Där. Jag ville ha en bra dagkräm. Så jag köpte den. Men den köpte jag också. Gud vad vi dåliga på att säga pris. Jag vet inte vad det kostar. Ja, den här läppstiftet jag visade innan kostade 50. Ja, 50. Och det andra läppstiftet kostade 10. Men sa jag innan. Men i alla fall, den där dagkrämen köpte jag också. Vad kan den kosta? 60? Ja, typ. Så. Sen köpte vi ögonfranslim. Båda två, för vi köpte ögonfransar med dem. Båda två. Ögonfranslim. Ska vi se. Jag köpte ett typ klädesplagg. Så här ser det ut. Man kan typ ha det på stranden på sommaren, tänkte jag. Tiltet snöra. Så kan jag knyta upp det. Typ om man ska gå och handla en glass eller något. 129 kronor. Sen köpte jag en mascara till. Som jag har hört ska vara bra. Telescopic från... Ja, den är också ska vara bra. Så. Ja. Sen har vi... Här kan man se lite... Som Andrea sa. Att vi köpte lösögonfransar. De här köpte jag, de två olika. De minnas ut... Ja, det här går ju bra. De ena ser sådär. Ni fattar typ. Och de andra ser ut sådär. Där har vi bara. Så man går typ. Så ni ser nu. Ja. De kostar 20 kronor styck. Skit va? Sen köpte jag topplack. Och jag har ingen aning vad det kostade här. Depend. Ja, det är vanligt från Depend. Och jag har ingen aning vad det kostade tyvärr. Nej. Men det var inte det dyraste och inte det billigaste som har spullat efter någonting. Lite mellan. Jag behöver en bodyscrub. Jag tyckte den här flaskan såg så himla fin ut. Ni ser den glänser. Det är inte bara solen nu. Det är bodyscrub oliver. Parabenfri. 10 kronor. Aspen. Och sen köpte jag hårnålar. 60 stycken för typ inte alls mycket pengar. Kanske 10 kronor. Typ. Ja, typ något sånt. Alltså vissa saker är väldigt, väldigt billiga. Vissa är typ normalt. Vissa är typ, eller, alltså det är ändå fortfarande ganska dyrt, vissa grejer. Ja, typ. Sen så, till de här kopparna, köpte jag två skålar. Som jag kan ha typ yoghurt och sånt i. De ser ut så här, jag tyckte de var väldigt söta. En i lite beige och en i vit. Köpte jag till. Och sen köpte vi varsin sån här penna från... Läpppenna. Från Claudia. Som, jag vet inte om Claudia är ett bra märke för det är väldigt, väldigt billigt och det finns mycket bullar i det. Men det kostar bara 6 kronor så det var ganska värt det. Och den här färgen är typ rose. Det står inte. Nej, rosewood. Något sånt. Rosewood. Rose. Och den ser ut typ. Den ser väldigt mörk ut i kameran. Den är inte riktigt. Men den är ganska mörk. Men den är ganska mörk. Ja. Ja. Men jag vet inte om vi fick samma färg då. Min ser ljusare ut när jag tog på dig. Ja. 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 Sen så köpte jag. Okej, Andrea och jag behövde lägga våra solglasögon i något. Och de fanns bara så fula. Så vi köpte bara så att, nu måste ni se hunden här ju. Där. Sånt. Lite fulgulligt. Ja, sånt köpte jag också då. Typ 10 kronor för våra solglasögon för att annars bara försör man dem. Sen köpte jag en CC cream från Lumine. Och den har jag nu också. Och den är väldigt bra tycker jag. Tips. I färgen light. Och den kostade typ 70. Och så köpte jag en, vad heter det, kopp? Tandborstglas. Ja, och tvålpump till lägenheten. Oj, nu är det på kläderna. För jag har inget sånt och jag vill ha det. Tycker ni var fina? Den här kostar typ 10, den här kostar 20 och sånt. Och jag köpte också en sån här, eller två stycken. En jag ska ha som tandborstglas och en jag ska ha smink. Borsta och penslar och sånt. Sen köpte jag ett... nagelstärkare från Depend för att mina naglar är världens sämsta och skivar sig och delar sig och sånt härligt. Så det här tänkte jag använda. Sen köpte jag Andrea båda en sån här. Det är, vad är det för något? Är det en plånbok? Det är ett set med penslar. Och jag vet inte om det är ett bra märke heller. Men vi kände på penslarna. Och det verkade, de var jättemjuka och sköna. Så vi hoppas på det bästa. Och sen tänkte vi så här. Att detta var väldigt billigt. Det kostade 150. Nu ser jag över det lite. Ja, jag märker det. Men det kostade 150. Och om man ska ha en bra borste här. För typ Real Techniques eller sånt. Då kostar den typ 150 för en. Ja. Så då kommer lika bra att testa det här. Här får man. Det är bra så kan man. 10 stycken. Så. Det är värt att testa. Men vad märket heter? Nikolaj. Ja, precis. Nikolaj Brush Set typ. Ja, high quality of synthetic hair. Ja. Synthetic. Alltså,
Jag köpte ett vitt nagellack. 7 day. Oj, step 3. Det här är nog någon serie. Man ska använda 3 nagellack och detta är ett av dem. Men det kan ju stå framför manikyr. Step. Ja, jag köpte ett vitt nagellack och ett, och man kan använda det som det bara är. Men det, jo, det kan man säkert. Borde man kunna. Det kostar 29 kronor. 30 kronor. Ja. Jag köpte... Jag behöver alltid kammar, för jag tycker det är så himla bra att ha i en väska, typ när man är ute, för att jag får inte måste plats. Och jag tappar alltid bort dem, så jag behöver alltid nya kammar. Så jag köpte 2 stycken för 6 kronor. 3 kronor stycken alltså. Det är bra. Nu köpte jag ett klädesplagg. Det här är typ en, vad man kallar det? En lång kofta, fast att det är ingen kofta. Alltså det är en så här tunn. Ja, ni ser ju. Tunn sak. Och så är det lite så här. Slitsig typ. Så. Och så är den jättelång. Ja. Sen vad köpte jag med? Jag köpte en hårinpackning som jag har hört mycket bra om. För det är alltid bra för ditt hår. Och jag köpte en likadan. För 35 kronor tror jag köpte. Ja, det köpte jag också. Som sagt. Sen köpte jag 5 par strumpor. Sådana här med gulliga kanter. Ja, sådana här. Ja, sådana. Bra. I typ massa grå och svart och vit och sånt. Och den kostar kanske 30 kronor. Sen efter det känns det som att vi har köpt väldigt mycket nu. Ja, det hade en låg bil för jag köpte ganska mycket. Ja, ändå. Så man kan se hur mycket man kan få för bara 1000 kronor. Sen köpte jag ansiktsvatten av Garnier. För jag använde ansiktsvatten hos någon kompis någon gång och jag älskar det. Så jag vill köpa ett eget. Och jag köpte ett likadant. För sällan. 40 tror jag det kostar. Men jag köpte ganska mycket likadant. Nej, så jag har köpt vissa läppstift om inte hon har köpt så det visar inte jag sånt. Ja. Som jag inte har köpt. Som du har köpt. Så jag inte. Ja. Yeah. Yeah. Sen köpte jag en liten jacka. Kan man svara på kommentarerna? Ja. Köpte jag en jacka som ser ut. Oj. Alltså det var en vanlig en svart typ en vindjacka kan man säga. Och den tänkte jag, alltså den är ganska fin att bara ha som den är, alltså ha något som helst. Yeah. Men jag tänkte att jag ska ha praktiknivå. Förskolelärare. Ja. Förskolelärare. Förskolelärare. Så i alla fall då tänkte jag att det här är perfekt när man vill leka med barnen och sånt. Det var 250 kronor. Yep. Jag köpte ett sånt här volume powder från Proffs. För att... När jag, det är som dustigt. Precis. Det, när jag har platt hår så har jag typ ingen volym. Så 25 kronor. Sen köpte jag 2 pack trosor. Helt vanliga svarta. Boring. Bra ha. Bra ha. Sen köpte jag... Andrea visade detta i rött. Det hade jag också. Men sen det jag har på läpparna. Väldigt bilar också. Jag tycker det är väldigt fint. Jag har inte haft sånt innan men jag vill ha. Så det kostar 10 kronor. Än så länge känns det jättebra. Så det är verkligen värt. Vet du vad? Det är samma märke. Ja, det var det jag sa. Jag menar det sitter bra. Ja. Ja. Sen köpte jag ett par träningsbyxor. Vanliga sådana här. Och det var de skönaste jag någonsin haft på mig. Och det var man ficka och sånt här bak. Så det var skönt. Men de satt perfekt. Men... Som typ alla andra träningsbyxor så var de lite genomskinliga. Men jag tänker att de har köpt på några bra trosor också. Det är säkert bra. Det är säkert bra. De kan lite ner på. Och typ märket heter InMotion. Sen så köpte jag en blush. Från också Claudia. Så här ser den ut den här färgen. Jag tyckte den var väldigt fin. Och som sagt Claudia var väldigt billig. Så vi sa med läpppennan innan. Och detta kostar kanske 10 kronor. Så jag hoppas den är bra. Jag köpte också en blush men den är där. Du köpte aldrig en blush. Va? Nej. Det tog aldrig någon. Sen köpte jag ett träningslinne. Var lite svart. Sånt här. Nice. Mm. Alltså jag har aldrig smakat det här klart innan. Men typ nu på Twitter. Alla bara älskar. Så jag köpte ett med polka grissmak. Och jag tyckte det var väldigt gott. Men det står inte om alla. Sen så tycker jag det är väldigt tråkigt att dammsuga. Speciellt för att min dammsugare är en jättetrång garderob så jag kan ta fram den och sånt och så är det en massa sladdar. Jag köpte en så här. Så om det är lite damm som du brukar ha i mina hörn på rummet så kan jag bara... Då skulle du ta på en lång stång istället. Nej men det kan jag inte transportera. Nej. Så kan jag bara... Sen köpte jag Cover All från Wet n Wild. Och det är typ highlighter och concealer och sånt som tar bort rödhet och man ska under ögonen och lite sånt. Så... Alltså jäkla sol. Så där ser det ut, ni ser ju ungefär. Nu kommer alla min kostade, detta var också väldigt billigt, jag tror den kostade 30 kronor. Sen köpte jag 2 pass från Gallo. Ja. Vad köpte jag mer? Jag köpte
samma läpppenna och läppstift som Andrea. Och ett nagellack för starka naglarna. Ett annat som Andrea, detta är lite billigare. Så hoppas det är bra ändå. Tänkte jag. Sen så köpte jag fryspåsar! Woho! Jag är vuxen. Mm. 2-3 liter. Jättebra, ha? Jättebra. Typ 5-6 kronor. Men köpte jag mer. Sminkborttagningsrötter. Det behöver man alltid typ när man kommer hem efter en utekväll. Så himla värt. Och sen de som Andrea köpte också, de för håret, tofsarna. Och jag köpte 3 paket sminkservetter också. Och så köpte jag engångsraknylar för typ... De var rätt dyra ändå. Men de är inte engångsraknylar. Men det är ju engångs som man kan använda flera gånger. För typ 30 kronor kanske. Sen så köpte jag sånt här, lite så. Intimrakning. Intimrakning. Men det är faktiskt bra så att man inte får lite utslag. Utslag. Sen köpte jag ett... De kostar 39 kronor styck. Sen köpte jag ett dra på lakan. För det är väldigt nice, jag orkar inte bädda något vanligt. Sen så köpte jag, för att jag älskar att dricka te. Men jag tycker det är så drygt att koka te på spisen. Så jag köpte en vattenkokare till min lägenhet. Skitbra. Så denna kostar 75 kronor, men det fanns billigare också. Så. Om ni undrar. Men denna känns bra. Och jag köpte också 4 glasögonfransar. Men det har jag redan visat. Yeah. Köpte du något mer? Har du inte det klart? Nej, men jag tänkte att du... Nej, känns okej. Men sen så, av pappa, fick jag en hårfön. För att den jag har just nu suger och jag har snott den här hemifrån. Så de vill ha tillbaka den. Denna kostade 129, tror jag. Okej, sen köpte jag en sån här ögonkräm. Från Garnier. Har du bra? Mm. Har du? Ah, nej, har du? Ja. Ja, men du köpte ju för rätt mycket. Åh, jäklar vad mycket mer du har. Eller vänta, jag och pappa och mamma fick jag en sån man skrubbar skorna med. För att de ska bli fina, men jag har inte den här. Den fick jag också. Och det gick på 1142. Jag känner mig ändå väldigt nöjd med mina köp. Och hon köpte då vissa saker som jag har visat också. Ja, precis. Det är något läppstift och någon... Ja, vattengris som har svansikt och sånt också. Mm. Men jag köpte en selfie stick för 130 kronor. Kan vara kul att ha. Fett kul på fest. Ja. Sen har jag också massa saker som Ellen också köpte. Men jag köpte hårspray, sån liten smak i väskan. Mm-hmm. Perfekt. Och så köpte jag extra tuggummi. I min favoritsmak, melon. Ja, nu är det fyllt på bordet. Den här köpte du? Men den har jag visst. Nej. Cleaning gel köpte hon. Och så då ansiktsvatten mellan. Garnier båda två. Och sen så köpte jag en handkräm. Från CCS. Oliva. Ja, en olivhandkräm. Och sen köpte jag en sån här krämdeodorant. För jag tror att det ska vara väldigt bra. Det är skitbra. Från Nivea. Dry Comfort Plus Extra Protection. 48 timmar. Vad kostar den då? Den kostade typ 30 kanske. Och sen köpte jag en sån här blackhead killer. Sån ansiktsmask som drar med alla poror. Som man typ ser överallt när någon har en sån svart i hela ansiktet. Sen köpte jag 4 såna här. Kick. 2 till mig. Heter det kick? Ja. Det är sån lakritsgrej. Det var 2 till mig som gjorde pis. Men... Och sen har jag också lite sminksalvetter. Och de här ni vet. Och det var everything! Jag känner oss ändå väldigt nöjda. Jag känner mig nöjd, i alla fall känner du dig nöjda. Det känns som vi fick väldigt mycket för pengarna. Alltså även om vi mitt kostade 2000 någonting så var det så är det ju väldigt verkligen, verkligen värt. Tänk liksom ett par träningsbyxor och lite sminkgrejer. Mm. Så kan vi lite gå på 2000 var det. Ja, det var det. Det blev en väldigt lång video, men... Hoppas ni... Hope you enjoy it!